Marcus Antonsson, Crossfit Nordic, Open 21.1, Masters 40.44. Dutch. Gabriel utan själv. Measurement. From wall, 25.4. Lay down. Heels together, feet against the wall. And the line above the shoulders. Very pretty. Vaka. Kimpa. Du är vacker, men inte tillräckligt. Kan du starta den här när vi... Vänta, är det någon nedräkning på det? Ja, det är inte för det. Vi kommer göra så här. Men nu spelar den in, då har du kört hela genomgången och allting. Ja, men det är en till genomgång. Jag klickar, och då kommer tiden att börja. Eller Erik, har du någon? Thank you.
Mackan. Kom igen då! Det är bra Mackan, lite annan. Bra Mackan. Kör vi Mackan, lugnt och snyggt nu. Vad gör man med mätningen då? Då? Jag hoppas att hoppar på egentligen. Nej, men jag menar det mer att du vill se. Man hoppas att du kör. Kolla 10% av 10%. Ja, exakt. Bra Mackan. Nej men så här. Så du? Ja, den är mycket kostad. Den kostar ju jättemycket för att flytta den där. Ja. Nu är det här en ordning för att flytta hem den innan. Men det jag tänkte att jag ska... Lag Halle, kom igen nu! Ska du också ha högt? Bara andas nu Mackan. Tack Halle! Det är bra nu.
tillbaka. Jävligt bra, Mackan. Kom igen nu, Kalle! Kom igen! Ja. Kom igen. Det är bra som helst. Kom igen. Därefter ska vi ta 5 meter. Alltså 5 par. Kom igen. Så jävla bra, Marka. Kom igen. Kom igen nu! Yes, sista nu, Mackan!
Jävla bra, Macka! Då håller du det där repet bara! Ja! Hela vägen! Ja! Håll i, Macka! 30 kvar, kom igen nu! Kom igen! Ja! Hela vägen! 15! Här har du! Det är sista nu! Ja! Hela vägen! Hoppa till mig! Hoppa hela tiden! Fortsätt! 2, 1, 8! Så jävla grym ni är, Macka! Fan, vad bra! Satan! Kan vi ta med det här eller? Vem är det?